Unmuta. Oh, 1, 2. Hallå, hallå. Yes, tekniken funkar. Typ. Hallå, hallå. Nu har vi kommit till nästa föreläsning. Men innan jag drar igång den så tänkte jag bara säga att ni får jättegärna twittra om MTD. Då använder ni hashtaggen MTD2014. Och har ni några frågor till de här föreläsarna så twittrar ni då också med hashtaggen AskMTD. Men nu ska vi dra igång Viktor och Martin som båda har varit i varsin omgång till NASA för att göra sin jobb. Precis. De ska prata om hur projektet har gått till. Och det har gått ut på att synliggöra rymdfenomen med hjälp av visualiseringsteknik. Yes. Ja. Det har vi berättat nu. Så. Ja. Då, tack för oss. Varsågod, gammal. Tack så mycket. Ja. Jag heter då Martin Törnros och här... Viktor Sand, MT, började 2008. Nästan klar. Mm. Och jag började 2007, har precis fått mitt examensbevis efter många om och men. Så jag är färdig MT, det känns väldigt skönt. Ja, vi kommer berätta om våra två exjobb. Vi har alltså varit där i två omgångar vid NASA. Vi kommer prata lite om samarbetet mellan NASA, Linköpings universitet, framförallt om medieteknik, American Museum of Natural History, som ligger i New York. Och så kommer vi prata lite om våra specifika exjobb. Och så kommer vi prata om framtiden, vad som kommer hända härnäst. Just det. Så vi har alltså gjort våra två exjobb vid Goddard Space Flight Center som ligger i Maryland, strax utanför Washington DC. Goddard Rymdflygcenter. Svenska. Vi bodde båda i DC kan man säga också. Ja, precis. Så vi bodde mitt i smeten, i politikens mecka. Vi har framförallt jobbat med något som kallas för rymdväder. Någon som känner till det fenomenet? 1, 2, 3, 5. Några stycken. Ja, men ja. Fler händer än vad det brukar vara. När man pratar om rymdväder så finns det lite olika begrepp. Man brukar prata om något som kallas solvind. Och det är en kontinuerlig ström av laddade partiklar som släpps ut från solen. Och i och med att solen roterar så bildar de här partiklarna en ganska karaktäristisk spiralform som vi kommer se bilder på. Ni kommer se dem i nästan varenda rendering som vi gjort. Och så brukar man även prata om något som kallas solstormar. Och det är det vi ser på bilden här. Det är gigantiska moln som skjuts ut från solen. Och dessa moln då propagerar genom rymden och växer sig och blir många, många, många gånger större än själva solen. De blir alltså helt sanslöst stora. Och dessa laddade partiklar då, eller molnen, de är inte direkt farliga för oss människor eller för livet på jorden. Men det påverkar tekniken som vi använder. Eftersom jordens magnetfält, spänningen där i ändras då, ifall vår jord skulle bli träffad av ett sådant plasmamoln. Och dessutom ifall det träffar en satellit så kan det hända att satellitens teknik slutar fungera. Så det gäller att man vet när dessa solstormar kommer och hur de propagerar genom rymden. Så man har möjlighet att stänga av känslig elektronik och sånt. Så det är syftet med hela projektet, att visualisera denna data för att kunna göra bättre bedömningar. Och för att NASA ska kunna avgöra när dessa solstormar kommer ske och hur de kommer åka genom rymden och hur de kommer förändras, så har man två satelliter som heter Stereo A och Stereo B som ligger ungefär i jordens omloppsbana. Den ena åker framför jorden, den andra åker bakom jorden. Sen har man en satellit mellan jorden och solen som heter SOHO. Och de tre satelliterna, de tittar hela tiden på solens yta och har koll på vad som händer. Så man ser ifall det blir ett stort utbrott då, en solstorm. Och då använder man den datan och kör in det som inputdata till en simulering för att se då hur den här solstormen kommer propagera genom rymden. För man har ingen möjlighet att mäta det här plasmamolnet medan det propagerar genom rymden, utan man får använda bilderna som man får från satelliten från solytan och köra en simulering. Det är lite som en vädertjänst, lite som SMHI fast för rymden. Precis. Så här är det kontoret, eller det labbet där vi jobbade.
Det heter CCMC, som ligger upp på Goddard. Och den här tjejen heter Leila, en fantastisk tjej. En av de på vår jord som kanske vet allra mest om solen. Så det är häftigt att få jobba med de personerna. De tre bilderna som vi ser på monitorerna, det är då aktuella bilder från solens yta i lite olika våglängder. Så här samlades man varje morgon för att diskutera då och, ja, vad solen haft för sig senaste dygnet. Och så ritade man upp lite grafer för det och så gjorde man lite analyser. Och ett av deras främsta verktyg då för att göra de här analyserna, det var den här plotten. Så det är en 2D-plott och solen är då i mitten, i Rigo. Och den här spiralen då, som ni ser gå ut från solen, det är då den solvinden av laddade partiklar. Och så mappar man då olika parametrar. Jag vet inte exakt vad det är för parameter i den här bilden nu. Kanske är plasmadensitet. Så mappar man det till färg. Och här har man då valt en regnbågsskala, vilket är det man har en förkärlek till på NASA. Och som medietekniker kan ni nog avgöra då att det här kanske inte är det bästa sättet att representera den här datan visuellt. Datat är alltså i 3D, ska vi komma ihåg. Vi har 3D-data och vi har även en tidsdimension. Och man representerar då det med en väldigt icke-interaktiv 2D-plott i en cirkel som inte ens är cirkulär. Så det fanns ganska mycket att göra. Så mitt exjobb då var att hitta en ny visuell representation för den här datan. Ta fram då en 3D-visualisering av datan. Och som medietekniker kände jag att det där är inga problem. Det kan inte bli sämre än vad de har nu i alla fall. Så det är rätt kul. NASA är skitduktiga på det de gör. Har tagit fram otroligt mycket forskning bakom simuleringen och så. Men när de faktiskt ska presentera datan så ligger de ganska långt efter. Tyvärr. Så för att lösa detta problem så bestämde vi oss för att använda volumetrisk rendering. Och jag antar att många av er har koll på vad det innebär. För er som inte har kommit till de kurserna än. Så till skillnad mot polygonrendering då, där man pratar om vertices och normaler och så. Så i volumetrisk rendering så strukturerar man datan istället längs ett tredimensionellt grid. Där varje då cell kallas för voxels och har ett värde i sig. Så varje cell representerar då en skalär. Så det kan vara tryck eller densitet eller sånt. Eller så kan det representera en vektor. Så det kanske om det handlar om till exempel hastighetsdata. Och vad man gör vid renderingen är att man för varje pixel på skärmen skickar ut en stråle som man låter. Och så samplar man den här strålen längs med de här cellerna då. Och så ackumulerar man med all data i de här cellerna. Och så mappar man värdena till en färg. Och så gör man det för varje pixel på skärmen och så har man till slut sin färdiga rendering. Så lite snabb introduktion till volumetrisk rendering. Men innan jag satte igång och arbeta så tog jag en liten guidad tur. Så det här är huset bredvid där vi satt och jobbade. Här satt man och testade alla satelliter innan de skickas upp ut i rymden. Så de har kammare som går ner långt, långt under marken där man utsätter då all utrustning för extremkyla till extremvärme på superkort tid. Och utsätter dem för faktiska scenarion som kommer hända i rymden. Så alla utrustning går igenom de här testerna. Och här var den platsen där man byggde Hubble-teleskopet en gång i tiden. Och där man just nu är i full sjå att bygga ett ännu kraftigare teleskop. James Webb Space Telescope kommer bli fruktansvärt häftigt. Mm, riktigt coolt. Jag vet inget om det. Victor kan svara på mer frågor om det sen. Vi tar det utanför. Här är en liten bild av en rymdfilt. Det sveper man runt alla satelliter innan man skickar upp dem i rymden. Så det är lite som ett underställ för satelliter kan man säga. Här är ett annat bygge man håller på med. En stor spegelsatellit som man skickade upp för någon månad sedan. Så det kändes rätt gött att vara på plats. Skulle jag sätta igång arbete också. Och jag använde ett verktyg som heter Vorin. Som är en volumetrisk renderingsmotor som är framtagen här på universitetet. Av visualiseringsforskningsgruppen. Och det jag skulle göra då som första steg var att ta NASAs data. Arbeta lite med det och få in det då i Vorin renderingsmotorn. Och efter inte allt för lång tid så fick jag resultat.
som var i 3D. Det gick att interagera med det. Det var bara ett tidssteg, men ja, betydligt bättre än vad NASA hade redan, tycker jag. Och det här var kanske efter en dryg vecka, så det kändes ju skitgött att bara komma in på ett morgonmöte och titta, jag har löst det här, jag är färdig med X-jobbet. Rendera en till bild. Och de blev alldeles tysta på mötet då. Jag tänkte, shit, jag har fått dem stumma för undran. Tills någon harklar sig lite grann och säger, yeah, they look very nice, but they're way too symmetric. Our data doesn't look like that. Så jag sjunker ner lite och ja, inser att jag kanske varit lite för kaxig så här direkt. Kan inte sätta fingret riktigt på vad som är fel. Jag tycker ändå att koden såg bra ut. Så kikade lite närmare på det. Kunde fortfarande inte förstå vad det var. Fick ett nytt dataset. Och så såg renderingen ut så här. Så det visade sig alltså att min kod var helt okej. Okay. Den var rätt. Men att datan jag hade fått av NASA, att jag hade upptäckt att den var korrupt. Då. Och de hade arbetat lite med det datat innan. Utan så bara en sån grej att med de befintliga visualiseringsverktygen så kunde de inte se vissa error som de hade i sin egen data. Så det var rätt gött att kunna peka ut det direkt. En annan rendering av samma dataset tror jag. Här ser man lite mer av 3D-strukturen. Så här ser vi då solvinden som går ut i den blåa spiralen. Fortfarande solen i mitten. Hur långt är det ut till kanten här? Till kanten, om jag tänker att det är en sfär, allting är sfäriska koordinater. Så om jag tänker att det är en sfär så är det från mitten då, där solen är, ut till kanten av den här sfären så är det, ja, radien, är på 10 gånger avståndet solen till jorden. Och jag tror att jorden ligger, ja, jag tror att solstormen precis har passerat jorden i den här, i det här tidssträcket. Så det är väldigt, väldigt stor data det handlar om och väldigt stora dimensioner. Det vi kan se i den här renderingen är att solvinden blir ganska bra representerad. Däremot är själva solstormen, det röda och orangea. Vi ser att den ser ut att vara lite porös och det ser ut att vara hål i, ja, hål i stormen. Och det är inte så man antar att de här stormarna ser ut. Så vi hade lite problem att hitta en bra transfer function, kallas det när man mappar om då värdena till färger. Så vi hade svårt att hitta någon bra transfer function för att representera både vinden och datan. Eller vinden och solstormen. Så vi provade lite olika approacher. Och efter ett tag då så gjorde vi så att vi tog 2 olika variabler då för solvinden och solstormen. Så här tror jag vi visar tryck för solvinden. Och så tror jag att det är temperatur då på, för själva solstormen. Och solstormen har vi dessutom kört 2 olika simuleringar och subtraherat dem för varandra för att få den slutgiltiga renderingen. Och det kanske inte är den mest vetenskapliga approachen, men just i det här fallet så vill vi ha en bra visuell representation av datat. Så då gick det bra att göra så. Något jag jobbade ganska mycket med i slutet av projektet var att utveckla och implementera något som vi valde att kalla för volumetrisk rendering i Sverige. Så all den här datan som vi arbetade med då, den var definierad i sveriska koordinater. Så vi hade inte x, y, z utan vi hade radie, latitud och longitud. Och vanligtvis när man jobbar med volumetrisk rendering så det man gör är att man tar all data och så, som jag sa innan, så strukturerar man upp det i ett tredimensionellt grid. Och då brukar man lägga det i x, y, z-led. Det betyder alltså att alla voxlar får en, ja, det blir som en box. Och det gör att om man har väldigt lågupplösta modeller så kan det bli att varje enskild voxel blir synlig vid renderingen. Så vi ser det på den bilden längst till vänster. Framförallt i ytterkanten av spiralen, att man ser de enskilda voxlarna. Och det är inte särskilt snyggt. Man skulle kunna få bort det genom att öka upplösningen på modellen väldigt mycket. Men då ja, får vi andra problem som Viktor kommer att prata om. Så det vi gjorde då var att vi istället för att transformera modellen från sfäriska till kartesiska koordinater så transformerar vi de här strålarna som vi såg innan. Transformerade dem från kartesiska koordinater
Så att all interpolering och alla beräkningar skedde i det sfäriska koordinatsystemet. Så vi fick väldigt mjuka kurvor då. Så alla de här volymerna som ni ser, de har exakt samma upplösning. Men vi har bara strukturerat data på olika sätt. Så alla tre är väldigt lågupplösta. Och bilden längst till höger, där har vi gjort så att vi har fördubblat antalet voxlar längs den radiella axeln. Men vi har halverat antalet voxlar längs latituden. Så fortfarande samma lågupplösta modell, fast omstrukturerad data. Och väldigt, väldigt olika resultat. Så det är otrolig förbättring beroende på hur man strukturerar datan. Yes. Du har fler slides. Just det, jag fortsätter prata lite. känner mig färdig. Den stora finalen. Ja, så när det här var klart, eller ja, mitt i projektet nästan, så fick jag äran att åka till San Francisco då, och representera NASA med det här projektet. På faktiskt jordens det främsta geografi- och rymdmässa. Så hade jag en plansch där och stå med de främsta forskarna inom området. Så det var skitkul att få den äran också. Yes. Ja. Nu är det min tur. Jag håller på att bli lite förkyld, så jag hoppas att rösten håller här. Men jag tänkte börja med den här bilden, för det var den mest amerikanska jag kunde hitta. Vi har Washington Monument i bakgrunden, som visserligen håller på att repareras, för de hade haft lite jordbävningar och lite sån här typisk amerikansk byggkonst på gång. Amerikanska flaggan är hissad. Det är en junikväll, tror jag, ute på en liten slags kryssning med gratis mat, öppen bar. Har ingenting med X-Rib att göra överhuvudtaget förut. Men jag tänkte börja med den för att sätta lite stämningen inför nästa bild, som är något helt annat. Och det är Transportation Security Administration, TSA. Och alla som har varit i närheten ens av USAs gränser har säkert, eller kommer att få veta extremt noga vad de håller på med. De håller koll på allt och alla som försöker komma in, komma ut eller stanna i USA. De vet vad du heter, var du bor, vad din mamma heter, vad hon jobbar med, vad du har för adress, vad du tycker om att göra på fritiden, om du tänker begå några brott eller inte medan du är i USA. Det frågar de för övrigt på en litet formulär. Tänker du kidnappa några barn? Tänker du smuggla någonting och sådär? Så får man kryssa i nej. Och sen när man har lovat dyrt och hedligt då, att till slut att ja, jag ska inte begå några folkmord eller något när jag kommer till USA, så kan man få ett visum. Och jag hade varit i USA och pluggat ett år innan ungefär. Så jag kände att jag hade lite rutin på det här. Jag visste vad jag skulle göra, så det tog bara en vecka ungefär för att ta alla papper, certifikat och kvitton och passkopier och underskrifter som behövs. Så jag åkte till USA, landade på flygplatsen. Men då ska man in i den sista gatekeepern, sista balleroggen innan man kommer över bron. Och det är tulltjänstemannen som sitter där och ska man visa sina papper. Och det här är inga snälla killar, utan det är inga sådär hej, hur mår du, hur var läget, vad har du gjort sen sist? Utan det är lite mer kom fram. Gå fram, visa mina papper. Han börjar bläddra mitt pass, tittar lite bistert på det. Jaha, du har haft ett visum här, sa han. Ja, hur länge sedan var det? Ja, 9 månader, sa jag. För det, jag vill inte ljuga för honom. Och då sa han, men då kan du inte få ett nytt visum. He. Så då står jag där, men jag var alldeles för trött efter flyget och för trött på hela processen för att få panik. Så jag förklarade helt enkelt för honom att nej, men det är lugnt. Reglerna är i sin ordning. Så här det fungerar. Titta lite mer, fundera på det. Ja, okej, välkommen då, sa han. Så att det började med att jag fick snacka mig in i USA, mer eller mindre. Det är nästan värt en applåd, tror jag. tack så mycket. Men så kom vi dit då, och som ni ser på den här bilden, om ni kollar på hudfärgen som jag har där, så ser ni att det är väldigt tidigt på min vistelse. Jag har precis kommit från den svenska vintern. Martin och jag hade ungefär, var det 1 eller 2 veckors överlapp, så vi kunde göra en liten schysst överlämning. Yes. Och i mitten här har vi Marsha, vår boss, en rysk astrofysisk superforskare som tog hand om oss och hade koll på det här projektet på NASA sida. Hon bjöd på en liten vandring här i Great Falls i Virginia, och sen bjöd hon på rysk barbecue för hela kontoret efteråt. Mm, riktigt gott. Och då kändes det ju krocket också, precis. Jag ska inte berätta om en vandrar. Och då var det lite som Martin, det här känns ju bra, men så kom jag på att just det, vi ska jobba också. Och min uppgift var att det var väldigt enkelt beskrivet. Ta det resultat Martin hade gjort och gör och animera det. Lägg till en dimension också. Och ja, gör det så snabbt du kan, helt enkelt. Och det låter ju ganska enkelt på ytan. Så okej, visst, tänkte jag, och installerade mig i mitt lilla kontor. Jag tog med en svensk flagga som höll på att starta ett mindre inbördeskrig med min finska granne.
Jag tog med en Ikea-blomma, syns den lite vänster där. Jag lurade till med en extra skärm. Satt upp lite bilder och så här, det kändes lite hemtrevligt. Men man tror ju lite när man kommer till NASA så här, det ska vara, man ska jobba på rymdfärjan liksom. Det ska vara forskare som springer runt med raketer och grejer och kommer på massa grejer, men så var det inte. Nej. Vi satt 6 personer i det här lilla rummet, allt brunt eller grått, det finns inga fönster. Och det finns en dryck. Man fick, jag tog en annan kollegas plats då, när jag flyttade in i just det där kontoret. Och han fick då uppgradera sig till fönsterplats, som precis blev ledig. Han hade jobbat där i 4 år. Så, och ovanför drickfontänen så står det "Please let water run for at least 30 seconds before you drink." Så det är, ja. Kvalitet, rakt igenom. Men som sagt, problembeskrivningen, det låter väldigt enkelt, animera den här datan. Men problemet ligger här. Om vi börjar till höger här så ser ni ett grafikkort. Om man har all data man behöver på grafikkortet så kan man rendera jättesnabbt. Då är det inga problem, då är det bara att köra och låta hårdvaran göra jobbet. Problemet med det är att grafikkortet har kanske, om du köper en vanlig dator, 1 eller 4 eller jag vet inte, 8 kanske nu för tiden, gigabytes minne i sig. Om man lägger några extra 1000 lappar. Så om man går ett snäpp till vänster så har vi det vanliga ramminnet, alltså datorns ramminne, det som hör till CPUn. Det är lite större. Men det som är problemet här, det är så slow där, det är att det går väldigt sakta, att jämförelsevis sakta, att överföra från minnet i datorn till minnet i grafikkortet. Och går vi ännu längre till vänster till en hårddisk, och även om vi har en SSD-disk, så går det extremt sakta att skicka över från disk till minne till grafikkort. Och datat vi har, nu Martin, du visar en 63 eller 64 uppe till 3-modell, men 512 voxlar i varje axel, och sen ska det vara tidssteg, kanske 1000 stycken. Då blir det väldigt, väldigt mycket data. Så det får inte plats på grafikkortet. Det får inte plats i minnet heller, utan vi måste hämta det hela vägen från disk. Och då går det väldigt långsamt. Så mitt exjobb gick egentligen ut på att försöka vara lite smart när man gör det här. Att skicka över den datan vi behöver och fuska när det går, utan att det syns. Så det blir lite fler grafer, lite fler schyssta figurer. Och för övrigt, jag har inte lagt fram än, så om tekniska detaljer, vi kommer lägga oss på en liten mellannivå här. Det kommer inte bli supertekniskt, men då kan ni komma på framläggningen sen och fråga alla jättesvåra frågor. Men det här jag gjorde i alla fall. 3 stycken delar. Jag gav dem jättetöntiga namn, för jag tyckte det var coolt då. Men första delen, jag ska gå in på de här lite senare, men den första delen tar olika inputdata och formaterar det här på ett sätt så att resten av pipelinen förstår det. Andra steget förbereder datat för rendering, gör lite smarta justeringar. Och sen sista steget renderar det och ut får vi så här jättefina bilder. Så första steget då. De filerna vi jobbar med heter CDF, Common Data Format. Innehåller massa data, det är densitet och det är väder och det är massa variabler. Men det första steget gör det, rycker ut en av de här variablerna. Man får välja lite och så där. Plockar in det på och sparar det på ett väldigt, väldigt enkelt dataformat. En fil. Det här dataformatet är bara alla voxlar i det tidssteget och sen är alla voxlar i nästa tidssteg och så vidare och så vidare. Så det är en ganska stor fil. Men tanken med att spara med filer hela tiden är att man kan, när man gjort det här en gång, kan man glömma det här första steget, slänga det och avinstallera om man skulle vilja. Nästa steg, ta den här väldigt rättframa och enkla datan och bygger ett träd av det. Och det är ett väldigt speciellt träd som låg till grunden av väldigt mycket som vi försöker göra. Det kallas Time Space Partitioning Tree. Och det är en kombination av 2 typer av träd. En del kanske är familjära med ett octree eller ett quadtree, som är ett sätt att dela rymd, alltså rumsdimensionerna, i mindre och mindre delar så att man kan välja. Man kanske inte behöver ha sista detaljnivån, utan man kan stanna lite högre upp och så får man spara massa data. Samtidigt som det kommer träd för tiden, och istället för att ta kanske tidssteg 6 så kanske vi säger, ja, men vi kan snitta tidssteg 6 och 7 och använda den datan över båda tidsstegen istället. Och så sparar vi en datamängd där. Så trädet är alltså en kombination av de här båda. Och det är väldigt smart när man ska rendera då. Och renderingen görs i 2 steg. Första steget är en fake-rendering. Där datat inte finns, utan den använder den här trädstrukturen. Som är tillräckligt liten för att få plats på grafikkortet. Gör en låtsasrendering. Talar om för, okej, jag behöver data 5, 37 och 4, men inte resten. Så talar man om det för minnet, minnet och CPUn, som i nästa steg skickar upp det tillbaka till GPUn och då görs den riktiga renderingen med bara den datan vi behöver. Och den är då filtrerad på olika sätt med olika feltoleranser och sådär, som jag inte riktigt har tid att gå in på nu.
Och det här görs naturligtvis parallellt. Det här är en bild från X-jobbet, så det kanske inte verkar så vettigt. Men själva grundtanken är att CPU och GPU är båda väldigt, väldigt upptagna samtidigt. Medan GPU jobbar med att rendera en bild, så tar CPU och börjar förbereda nästa. Och så där, så att hela tiden händer någonting. Går det att släcka lite mer? För nu kommer en liten film på hur det faktiskt blev. Och den är väldigt mörk, insåg jag nu. Klassiskt misstag. Där, titta. Så ser den ut. Efter mycket omvänd så fick jag upp en rendering som ser ut ungefär så här. Och då kan man alltså se den här solstormen propagera. Man kan snurra på den på en normal desktopdator i något sådär interaktiva hastigheter. Vad är det för upplösning? Den här modellen tror jag är bara 128 i varje axel i svenska koordinater. Och jag har inte lagt så mycket tid på renderingen som Martin, utan mitt mål var att bara få upp det och synas på något sätt. Och sen är upp till nästa person och implementera alla Martins snygga separationer och sådär. Utan det här är väldigt primitiv rendering. Och det är väldigt många delar i min pipeline som är fruktansvärt ineffektiva. Utan det är den övergripande idén som jag har jobbat med. Men de här bilderna har jag kollat på ungefär 5 månader. För det gick ganska fort att få snabbt att få upp den. Men sen har det blivit bättre och bättre. Ganska trött på den efter 5 månader ungefär. Men i alla fall, en av samarbetspartnerserna var American Museum of Natural History i New York. Och det de jobbar med där, det de vill göra, de vill ha det här till, är att visa allmänheten. De vill jobba lite som visualiseringscentret. De har en dom och de har massa coola shower och sådär grejer. Både förenderade och interaktiva. Så de bjöd in oss dit, fick en liten rundvandring på museet. Väldigt trevligt av Mr. Carter Emmert. Fantastisk person. Är det någon som har träffat Carter? Eller var lyssnare på honom? Vem är det för ett par år sedan? Ja, han brukar vara här ibland. Stycken, just det. Ja, om ni gjort det kommer ni aldrig glömma. En långhårig hippie. Han driver alltså mycket av astroforskningen på det centret. Omkring nitade läderbrallor och flätade långt hår. Så vi fick instruktioner. Kom hit med det ni har. Ni får en timme på er i centret. Vi kan inte testa innan, men ni får en timme på er ungefär. Ja, tänkte jag. Slängde upp något väldigt fort. Någon hektisk vecka där. Skickade väl lite filer och sen hoppades vi på det bästa. Och som helt otroligt nog så gick det faktiskt att rendera det här på domen. Så det här är en bild från när vi sitter då inne i Hayden Planetariet och visar den här samma bilden fast upplåst på en 180-graders dom istället. Och den här bilden blev Masha, den lilla ryska bossen, väldigt, väldigt glad över, kan vi säga. Hon hoppade högt av glädjen och sådan. Varför då? För att som det är på nästan alla federala eller på alla myndigheter i USA så måste man hela tiden söka bidrag och spons för att ha allting igång. Speciellt då olika forskning. Och NASA är inget undantag. De får kämpa jättemycket för att hålla sin forskning igång. Så att de resultaten som Victor har fått fram har i flera tillfällen då använts när Masha har använt haft möten då med NASA headquarters eller med National Physicist Society, allting, så har våra bilder använts för att motivera NASAs arbete. Precis, så de har varit väldigt nöjda med det MT har gjort. Så att nu är två till där. Vi har HC och Jonas som ni ser i mitten där. De är där nu, skickar den här bilden för en vecka sedan ungefär. Och de jobbar med att göra renderingarna bättre, snabbare, implementerade på fler ställen med fler modeller och bara föra projektet framåt. Men det gick alltså så bra så att de fick skicka 2 nu den här gången. Något som vi tyvärr inte fick vara med om, utan vi sitter där själva och sitter. Ja, i vårt bås. Men som sagt, i slutändan så alla var nöjda och hoppas att projektet fortsätter länge till. Tanken är att det ska bli ett stort öppet ramverk för all typ av visualisering. Tack så mycket för att ni lyssnade. Jag tänkte avsluta med en liten ny bransch som jag slagit mig in i samband med den här. Nämligen 3D-visuals, så lite musikvideos. Jag satt och misslyckades väldigt ofta, som ni kanske förstår. Så bestämde mig för att det här kan man kanske göra något av.
Så vi kan snacka mer om det sen om ni vill hyra mig för några olika grejer. Så kan vi ta det. Men det finns ändå en poäng med det där. För nu har ju vi, de renderingarna vi har visat har ju varit våra slutresultat. Och det kan ju verka väldigt imponerande. Men det är ju så där det ser ut på vägen. Och så ser det förmodligen ganska ofta ut på vägen för er när ni sitter i en svår labb och så också. Det är alltid bra att ha i bakhuvudet att det känns jävligt jobbigt ibland. Det känns, men sen brukar man komma till något. Om man gör det bra så kanske man kan tjäna lite cash på det senare. Precis. Tack så mycket! Tack så mycket! Tack. Har vi lite frågor här? Ja. Vad ska man göra för att få komma till NASA? Du var först. Jag var först, precis. Det tog inte jag med i den här presentationen. Det har jag berättat lite om förut. För min del har det nog varit... både Viktor och jag har varit med i MTD förut faktiskt. Så båda han och jag har varit ganska drivna inom olika föreningar och så. Sea Awards också, jag har ställt upp där flera gånger. Och ändå gjort mycket egna projekt. Varit väldigt så här, driven i det jag har gjort och... engagerat mig i andras projekt som har gjorts, inte bara inom universitetsvärlden utan olika föreningar runt om i stan som kanske jobbar med lite rolig intressant teknik. Så jag för min egen del har det nog varit att jag har synts och så och sen tagit för mig där det behövs. Och inte vara rädd liksom, tror jag. Precis. För min del var det nog mycket bara våga fråga. Mm. För att jag visste att de hade sökt folk, men det var flera månader utan att någon var intresserad. Mm. Så det var så här, hej, letar ni fortfarande? Ja. Okej, ja, kan vi åka då? Det var lite på den nivån, så att, var inte rädda för att fråga heller. För jag vet att de gick ut med det här exjobbet, men att det var ingen som sökte för att alla kände att shit, det här är skitläskigt. Mm. Och jag var på Irland och gjorde utbytesår och mejlade hem till lite kompisar och frågade, vet ni något schysst exjobb som är på gång? Och flera som tipsade då om det här. De nämnde ingenting om att folk var rädda för att söka, men jag skickade iväg ett mejl och så nappade de nästan direkt. Så. Häftigt. Ja. Har ni något tips på någon kurs som är bra att läsa om man vill hålla på med? Volymvisualisering är ju bra om man vill hålla på med volymvisualisering. Vad heter den? Vetenskaplig visualisering heter den, som till stor del handlar om det. Mm. Den är jättebra. Datastrukturer, hörde att de gjort den obligatorisk nu, så ska inte behöva tips om den mer. Mm. Designmönster är bra. Mm. Den har inte jag läst, men det är en jag har hört jättemycket gott om och önskar att jag visste mer om när jag var i slutet av inte. Och så mycket programmering. Mm. Och linjär algebra självklart, det säger alla. Men den är skitbra. Cherish it! Och så har vi en fråga från Kalle Rosengren till Victor Sand. Mm. Mm. Har du alltid varit så här snygg? Nej, alltså det är ganska nya skor ändå. Så att, nej, det har jag inte faktiskt. Inte alltid. Tack för era svar. Och tack för att ni ville komma. Som tack får ni en varsin bukett blommor. Ja, vad fint. Tack så hemskt mycket. Och så har vi har donerat ett vaccinpaket mot mässling och polio. Mm, jättebra. Fint. Bra gjort. Tack så jättemycket. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket. Har ni fler frågor till Viktor och Martin så kommer de finnas här utanför. Och nu tänkte vi dra nästa fråga i tävlingen om föreläsningarna. Vilket år var Viktor och Martin med i MTD-gruppen? Ska vara rätt fråga. Det vet jag. Ja, vad bra. Och om ni stannar kvar här inne så kommer Autodesk att komma in och prata lite, våran guldsponsor.